Tja, jag heter Johan, jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna och jag är så glad för jag har äntligen lyckats koppla ihop Google Documents med Khan Academy. Jag låter mina elever jobba ganska mycket på Khan Academy för jag tycker att det är bra träning och det blir roligare för dem och sånt där. Och jag kan hålla ordning på hur det går för dem. Det finns brister i Khan Academy, men de får man leva med. Så, jag har ett antal skript för Google Docs och jag tänker göra en ny bedömningsmatris för mig själv. Bara som en exempelgrej. Jag kallar mig för Johan Falk här, för det heter jag. Johan09092@gmail.com kan vi säga att jag ska använda som studentmailadress. Ta bort de här ettorna så säger att jag bara ska uppdatera den här raden. Skapa studentblad. Så får jag en ny matris som kopieras någonstans ifrån. Så jag får den här. Där. Kan vi se lite grann hur den här ser ut. Här är min bedömningsmatris. Kunskapsmatris eller vad man vill kalla den för. Och uppenbarligen så ligger det inte länkar här i som jag trodde att det skulle göra. Ja, det får jag uppdatera i min mall som jag utgår ifrån. Här finns det massa saker som man kan bedöma. Som lärare, saker som jag vill kolla om eleverna kan eller inte. Det här behöver inte betyda att det liksom automatiskt blir någon betyg från dem. Men det är mitt sätt att hålla reda på vad man visar att de kan eller inte. Just nu kollar vi på standarduppgifter, för det är de man kan jobba med på Khan Academy. En hel del av de här grejerna kan man göra på Khan Academy. Och jag har i min mastermatris här, så har jag en flik som heter Khan Exercises. Och det måste heta exakt så här om det ska fungera just nu, som skripten ser ut. Här har jag skrivit in att cellen F9 ska paras ihop med en uppgift som heter Graphing Linear Equations. Det kan vi se här. Cellen F9 här. Den ritar grafer till linjära funktioner för hand. Hänger alltså ihop med Graphing Linear Equations. Samma sak med G9 som ligger precis här. Båda de här hör till samma Khan Academy-uppgift. Och så har jag gjort här för en hel rad med uppgifter. Och för mina elever så är de här länkade till Khan Academy, så de ser direkt vilka uppgifter som hänger upp. Men det är inte här av någon anledning. Ville man så skulle man kunna sätta flera grejer här, flera uppgifter efter varandra. Det vill säga att du måste ha klarat av alla de här på Khan Academy för att få cellen F9 grön. Så. När man har det här så kan jag nu göra så här. Håll i dig. Nu ska vi se. Ja, det här är mitt privata konto. Jag har tagit rätt mycket på Khan Academy. Så vi ska göra en grej till här. Jag kopierar min mailadress. Och sen här borta ska jag skriva in mitt Khan Academy ID. Som är precis det här. Så det får du göra med dina studenter. Ta deras Khan Academy ID så att det här skriptet kan plocka ut det. Och koppla ihop grejerna rätt. Det behöver inte vara samma som deras privata mailadress eller så att det är två olika platser för det här. När det väl är på plats så kan jag gå in i Student Matrix och köra det som heter Khan Updates. Då kommer man här börja kolla mot vad jag har klarat av på Khan Academy och plutta i massor med grejer här. Det är ju så trevligt. Så funkar det. Plupp. Så kan jag göra det här en gång om dagen, en gång i veckan. Det går fort. Jag kan göra det 5 gånger om dagen om jag vill. Men det vill jag inte. Sådär. Sweet. För att det här ska fungera så måste man ha en API-nyckel. För Khan Academy. Här nere finns det. Jag ska inte visa allt för mycket av det här faktiskt. Det finns nycklar som man måste fixa. Så att man kan få koppla upp sig mot Khan Academy. Och hämta ut data från dem. Och det får jag visa i någon annan video hur det funkar. För nu ska jag iväg på en pedagogisk pub. Det ska bli kul. Vi ses i en annan video. Hejdå!